God morgon, här är Radio Adventkyrkan. Klockan är 8:30 och det är dags för en ny dag. Förra gången hörde vi berättelsen om Adam och Eva och hur de blev utkörda från paradiset. Men deras hopp var inte ute då Eva födde två söner, Kain och Abel. Men det gick inte så bra för dem. Kain slog ihjäl Abel och därmed blev han den första mördaren. Idag fortsätter vi med vår serie från Bibeln och vi ska nu få höra hur det gick för de första människorna och deras äventyr och livshistoria fortsätter. Kain var förskräckt över vad han hade gjort. Då han såg sin brors döda kropp ligga på marken undrade han över vad som hade hänt eftersom han aldrig hade sett en död människa förut. Och då den fruktansvärda sanningen gick upp för honom att Abel verkligen var död, död som ett lamm som hade blivit offrat på altare, och han som hade varit orsaken till det hela, då gick hans vrede över i fruktan. Han kunde inte gå hem. I alla fall inte då. Han kunde inte tala med sin far och mor. Inte efter det att han hade gjort något så fruktansvärt som detta. Inte heller kunde han träffa sina bröder och systrar eftersom de bara skulle bli hatiska mot honom och kanske döda honom på samma sätt som han hade dödat Abel. Han måste fly. Fly så långt bort han bara kunde komma och aldrig komma tillbaka igen. Allt detta har synden orsakat. Den skiljer vänner från vänner, ödelägger lyckan och jagar friden från sinnet och glädjen från hjärtat. Då Kain flydde bort från sin hemtrakt hörde han Gud ropa på honom. Vad är din broder Abel? Han svarade, jag vet inte. Precis som om man skulle ha kunnat fört Gud bakom ljuset. Och så kom den fräcka frågan. Ska jag ta vara på min bror? Vad har du gjort? Frågade Gud honom. Hör, din broders blod ropar till mig från jorden. Givetvis visste Gud hela tiden vad som hade hänt. Ingenting kan döljas för honom. Han hade varit vittne till den fruktansvärda handlingen. Han hade sett Abels blod på jorden och det ropade på rättvisa. I själva verket ropade Abel i dödens tystnad och hjälplöshet högre än om han hade varit i livet om att något måste göras för att straffa denna stora synd. Kain hade brutit det sjätte budet i Guds heliga lag. Du ska inte dräpa. Men genom sin stolthet, sin avundsjuka, sin vrede, sin själviskhet, sin lögn hade han också brutit de andra nio buden. Han måste straffas, men hur? Gud var barmhärtig så att han inte tog Kains liv. Men han sände honom bort från hemmet och från alla dem som han hade kär
Precis på samma sätt som han tidigare hade sänt Adam och Eva bort från Edens lustgård då de hade syndat mot honom. Den unge mannen skulle bli en flykting. Han skulle alltid få fly för livet. Bli en kringvandrande landsflykting som aldrig vågade slå sig till ro. Så gick Kain bort från Herrens ansikte och bosatte sig i landet Nod, öster om Eden. Har du någon gång tänkt på vad denna händelse kunde betyda för Adam och Eva? Under loppet av en kort dag hade de förlorat båda sina söner. Abel var död och Kain, deras förstfödde, som de hade väntat sig så mycket av och som de hade byggt sitt hela framtidshopp på, var nu en flykting som skyndade från plats till plats till okända länder i östern av fruktan för sitt liv. Vilken mörk dag det måste ha varit. Inte sedan den fruktansvärda kvällen då de hade sett Eden för sista gången, sett en ängel med flammande svärd stänga vägen för dem, hade Adam och Eva känt sig så ensamma och olyckliga. Men hoppet blev återigen tänt i deras sorgtyngda hjärta. Och som så ofta i fallet kom hoppet i form av ett litet barn. Vid den tiden fick Eva ytterligare en liten pojke. Bibeln säger, hon födde en son och gav honom namnet Sett. I det hon sa, Gud har skänkt mig en annan livsfrukt till ersättning för Abel eftersom Kain dräpte honom. Då det lilla barnet Sett föddes var Adam 130 år gammal. Det tycker vi är en hög ålder. Men det var det inte på den tiden. Adam var egentligen bara vid början av sitt liv den gången. Han levde 800 år efter den tiden. Nu tycker vi att det låter mycket otroligt. Men då Adam sista gången firar sin födelsedag var han 930 år gammal. Ja, kanske ni säger att det inte finns någon som kan ha levat så länge. Men vänta lite. Tänk på att Adam var den första människan som hade skapats av Gud själv på den sjätte dagen i skapelseveckan. Han måste därför ha haft den mest fullkomliga kropp som någon människa hade haft. Hjärta, lungor, muskler, allt var fullkomligt när den kom från Guds hand. Dessa organ var avsedda att kunna vara för evigt. Och det skulle det också ha kunnat göra om människan inte hade syndat. Om det inte hade varit för det sorgliga misstaget. Och dessutom fanns det vid denna världs början inte sådana sjukdomar som nu. Sjukdomar som orsakar så många människors liv. Under hundratals år visste Adam säkert inte vad det var sjuk. Säkerligen hade han aldrig varit förkyld. Hade aldrig haft mässling eller tandvärk eller luftrörskatarr. Gud hade bevarat honom på ett så säreget sätt att han hade bevarat hälsan under alla dessa många år. Bara den höga åldern gjorde till sist sitt till att han måste lägga ned sitt liv och dö, så som Gud hade sagt, och så vända tillbaka till jordens doft som han hade skapats av. När nu Adam levde över 900 år måste han ha sett inte bara sina söner växa upp utan också sina sonsöner och sina sonsonsöner och deras barn. Då han dog
måste han därför ha varit stamfader till ganska många släktled. Jag vet egentligen inte hur många, men om han firade sin 930:e födelsedag med att inbjuda alla sina släktingar, så måste det ha kommit tusentals människor dit. För eftersom alla dessa människor härstammade från Adam, och det gjorde de ju, var de ju allesammans släktingar. Befolkningen på jorden i denna avlägsna forntid bestod alltså av en enda stor familj, med Adam som stamfader till dem alla. Men inte nog med att Adam levde så länge, det gjorde också hans barn. Seth, den lilla pojken som kom till världen och gladde Adams hjärta efter det att Kain och Abel var borta, levde i 912 år. Och en av Seths söner, Enos, han blev 905 år gammal. Av andra som uppnådde hög levnadsålder var Kenan som blev 910 år. Mahalalel, han blev 895 år. Och Jared, 962 år gammal. Den som levde längst var Metusale som blev 969 år gammal. Alltså nära 1000 år. Och så har vi Lemek som blev 777 år gammal och Noa som blev 950 år gammal. Du kan läsa om dessa gamla människor i 5:e kapitlet i 1:a Moseboken. Och när du gör det så ta en blyertspenna och ett papper och dra några streck som visar hur länge var och en levde. Låt 100 år till exempel vara 1 centimeter. Gör det noga, så kommer du upptäcka några mycket intressanta saker. Ja, först lägger du märke till att de 9 männen, de kallas också för patriarker. De levde 8 samtidigt med Adam. Det var bara Noa som inte kunde vara samtidigt med honom. Och för det andra lägger du märke till 2 av dem, Metusala och Lemek. Inte bara kände Adam personligen, utan levde nästan till dess att syndafloden kom. Och för det tredje lägger du märke till att Noa var 600 år gammal då floden kom och han levde 350 år efter den. Vad betyder då allt detta? Jo, det betyder att alla i denna avlägsna forntid måste ha känt till berättelsen om skapelsen. Alla måste ha vetat något om Eden och också om Guds stora godhet mot Adam och Eva i den underbara lustgård som han hade berättat åt dem. Alla måste också ha känt till deras frestelse och fall. Och det viktigaste av allt, de måste ha känt till Guds löfte om att frälsa dem. Och nästa veckan, samma tid, så fortsätter den här serien från Bibeln. Då får vi vara med om hur människorna levde på den tiden. Var med oss här på Radio Adventkyrkan i den spännande berättelsen från Bibeln. Det här var allt från Radio Adventkyrkan för den här gången. Var rädd om dig, vi hörs! Vi här på Radio Adventkyrkan får önska er en fortsatt trevlig morgon.